Lämpöä on tässä vaiheessa muutama aste ja Lappiinkin pyrkii jo runsaampaa pilvisyyttä. Miestenlehti Playboyn maailmankuulut puputytöt sähköistivät eilen Helsingin yöelämää. Puputytöt esittelivät ensi kesän bikinimuottia Ruotsin oman superjulkiksen glamour-kuvaaja Bingo Rimérin ohjauksessa. Ditt namn Bingo, du kan inte heta på riktigt Bingo. Bingo i Finland det är ett spel med en massa bollar och sen när man får en rad så ropar man bingo så får man en kaffepaket. Ja, jag ska legitimera här. Björn efter min far, Olof efter min morfar och Bingo eftersom det blev en son, va? Varför är dina bilder bättre än konkurrenterna? Det finns ju en massa unga killar som fotograferar halvnakna kvinnor, men varför är du bättre? Många fotografer är väldigt oseriösa och de kanske vill fota tjejerna hellre för att de vill träffa dem snarare än för att göra bra bilder. Men det gör du aldrig. Nej, men mitt huvudfokus har alltid legat i bilden och göra bra bilder. Allt annat är ju en bonus. Det där är rätt, det ska du ha. Ja, det måste vara. Det är därför jag är så framgångsrik. Nu får du ge några råd. Om jag vill ta bilder av min fru, sensuella bilder, vad måste jag göra? Du ska säga till din underbara hustru att hon ska svanka mycket och jobba mycket på att hitta formerna på kroppen. Alltså. Det tycker jag är väldigt viktigt. Alltså jag ska hitta kurvorna? Ja, kurvorna. Man ska jobba fram kurvorna. Olinko kuulevinani, että tässä syntyi aha-elämyksiä? Joo, täytyy laittaa vinkit mieleen. Hyvä. Kaivaa kamera esiin. En tiedä, laittoiko Mika vinkkejä mieleensä, Varmaan mutta laittoi. Kertoo kuitenkin, kuinka tulosruudussa valmistaudutaan viikonlopun formuloihin. Meidän puolestamme näkemiin. Näkemiin.